Då ska vi se vilka av de här linjerna är parallella och då ska jag skriva lite grann här. Parallella linjer har samma k-värde. Och Det betyder att jag måste ta fram de här olika k värdena för de här linjerna och se vilka k värden som är lika stora. Och k värdet för den här, jag skriver det här vid sidan av, det är lika med 2. K värdet för den är lika med minus 2. K värdet här, här ser jag att jag har ingen siffra före xet och det betyder att det är en etta. Minustecknet här också säger att det är lika med minus 1. Och här har jag också k värdet minus 1. Och här har jag k värdet 1. Och här har jag k värdet minus Så där. Så svar. Linjerna. Och så får vi titta då på linjer som har samma värde på sitt k-värde. Linjen b och f är parallella. Och linjerna... Så tittar vi på två stycken linjer till då. Och då har vi... Vi hade, vi stryker över dem vi redan har använt. F har vi redan strykt och B, de har samma k-värde. Sen då tittar vi. Okej, okay, jag har k-värdet minus 1 här och k-värdet minus 1 här. Så C och D, de är också parallella. C och D är... Parallella. Så då stryker jag de två. Och sen ser jag att de andra två linjerna de har olika k-värden så de är inte parallella.